återigen glädjen att få presentera ett riktigt fint hus i det omtyckta området La Provenza här precis ovanför La Matta-stranden. Så nu är vi uppe på den privata takterrassen, men jag tänkte att vi går ner längst ner och börjar där. Från gatan så kommer vi in i urbanisationen och vi ska gå in och kika på första huset i lägenheten. Vi kommer in och här har vi matplatsen och köket tillsammans med vardagsrummet. Och från vardagsrummet så kommer vi ut på den här riktigt mysiga terrassen och redan härifrån så har vi havsutsikt. Och här en trappa upp så har vi två stycken sovrum, vi har ett badrum, en balkong och härifrån så har vi också trappan upp till den privata takterrassen. Så vill du veta mer om det här fina radhuset eller boka in en tid för visning så kan du höra av dig till mig på Scandiamäklarna. Välkommen hem!